Hej, nu har vi idag den 27 mars och vi sitter och sammanfattar lite vad som hänt sen förra veckan. Vi drog igång en liten... Du menar att våren kom och gick? Ja, nu är vi sen. Vi hade lite snack på forumet om elcykel och det ska kunna fungera med våran verksamhet eller inte. Och det var en del som har svarat där. Jättebra. Och man kan väl enkelt säga så här. Friluftsfrämjandet, vi tycker att vi är öppna för alla. Men man ska cykla på de som har använder musklerna för sin cykels framförande. Så att är någon som vill hänga på elcykel så kan de väl få cykla med. Varsågoda. Men det är musklerna som avgör farten. Eller det är väl ett bra sammanfattning? Det tycker jag är väldigt bra sammanfattat, och vi kanske ska understryka då att vi inte på något sätt aktivt jobbar för ett ökat elcyklande. Men det är en fråga som är ganska het just nu, och den kommer ju till oss rätt frekvent, så att vi kan ju inte låtsas som att det inte existerar, utan vi måste ju ta i frågan. Och då har vi väl bildat oss en skaplig uppfattning om vad vi tycker om elcyklandet och huruvida vi ska exkluderade eller inkluderade. Ja, och annars här framåt, vi har bokat upp den 20 maj, den helgen när vi ska upp till norr, till Sollefteå, och ha en mountainbike-ledarutbildning. Annars så ligger vi då på en 30 drygt anmälda, vi har väl 90 platser som vi går att anmäla sig till, så att det är bara knuffa på det så att fler anmäler sig. Annars pipen nu med boken. Det går det bra. Sidorna fylls på. Ja. Och du har gjort ett allemansrättsavsnitt. Precis. Och även så... där har vi pratat om elcyklar. Ja. Ofrånkomligt. Eftersom Naturvårdsverket har en syn på saken. Och Trafikverket har en annan syn. Så det har vi hållit på med. Ja. Vilket är nästa kapitel som är liksom... Begagnat. Begagnat. Det är faktiskt dagens stora rubrik. Ja. Lite vårstädning av cyklar. Kommer sen. Kanske ligger i tiden till och med. Ja, precis. Bra, men då hörs vi... Är det något mer vi ska säga? Eller? Nej. Ja, bra. Nästa vecka så kommer du vara i fjällen. När du har gått över isen här till din ö. Dubbelt säkrat med dubbel uppsättning isdubbar. Så vi kommer inte höra nästa vecka utan veckan därpå. Bra! Men nästa vecka finns jag i Sälen om någon vill åka skidor. Ja. Utför på plattform. Ja. Ha det gott! Hej då!